Ja, ni. Tjena, gott folk. Här har vi en Polar. En jubileumsmodell. En stycke 730. Som kallas för Black Line. Det finns tre olika modeller av Black Line. Sen finns det tre olika modeller med Blue Line. Det är ju få vagnar i den här storleken som har en prislapp på under en miljon. Så man kan ju nästan säga att det är billig vagn fast det är jävligt mycket pengar. Jag har full respekt för pengar alltså, men det vet ni också. Behåll sparpengarna och finansiera med mig. Snart går räntorna ner. Ja, nu ska vi gå in här och titta. Här har vi en, alltså som en tv-bänk. Ser ni vilken häftig sittgrupp det är? Sen det här vinkelköket. Den här har jag aldrig öppnat förut. Det var häftigt, den här var ju glas. Dubbla kylar är det. Och det är väl inte helt fel alltså. Och det är ju då kompressorkylskåp i de här. Och utrustningen som är, alltså när det är en Black Line, då är det standard. Den är så här alltså. AC. Induktionshäll. Gas. Sen är det lite special med den här. Här har vi ugn. Den går på 230. Det är ingen gasolugn här, utan ska man ha det, då får man köpa en liten Omni-ugn av mig som vi säljer för butiken om man vill ju göra en gratäng eller. Men oftast med sådana stora vagnar så står man ju på el. Du, vad är det här? Det här kan sitta förut, ja. Och inga glasögon har jag med mig heller. Men det här ser ju ut att vara en, ja, det är en mikro. Och sen har vi ju långbäddar i den här. Två separata sängar. Och sen har vi det här fina badrummet bak, toa och dusch. Det här är ju för långliggare, tror jag, de som två vuxna människor som står uppställda på en camping. Det är det. Sen går det ju, en 730, det är inga problem att åka runt. Men det här är ju en vagn som man ställer upp. Tack för mig. Hej!